Hej alla hemsidesbesökare, pappersmedlemmar och andra idoldyrkare och andra som följer oss här på hemsidan. Nu är det dags för lite information om läget i avtalsrörelsen igen. Ja, vad är läget Mats? Vad är den senaste händelseutvecklingen? Ja, den senaste händelseutvecklingen var väl att vi träffade arbetsgivarna igår eftermiddag och fortsatte vår diskussion om våra frågor som vi har kvar så att säga att lösa. Ja, och går det var måndagen alltså. Ja, det var måndagen den 18:e om det inte var det. Så var det. Och vad var det som hände där? Ja, vi hade en fortsatt diskussion om våra lönebestämmelser och sådana saker. Men däremot så fick vi motta ett bud från våra arbetsgivare då, igår eftermiddag. Som är ungefär i likhet med övrig industri. Och vad innebär det när det gäller värdet på avtalet? Ja, det var linjärt med övriga facken i industrins bud, alltså 6% på 3 år. Fördelat 3 gånger 12 i princip, vid 3 revisionstillfällen. Ja, och som ni säkert kan gissa så har vi bestämt oss för att tacka nej till det budet eftersom det är för lite pengar och ja, fattas diverse saker av det som vi har krävt av arbetsgivarna. Så bättre upp. Men och vi behöver naturligtvis få återkomma så småningom till vad den här budgivningen kan tänkas resultera i och vad slutresultatet blir. Men vi har alltså fått samma erbjudande kan man säga då. Bortsett från kanske vissa detaljer. Mm. Men jag tror också att de bud som de olika förbunden inom facken inom industrin fick, de skildes också en smula åt. Ja. Så det är väl helt i sin ordning att även vårat då kanske var lite annorlunda. Men värdet var detsamma, lika lågt som för alla andra. Och ja, det tackar vi alltså nej till. Men sista ordet är ju inte sagt. Vi ska fortsätta förhandla. Och det gör vi. När då? Ja, imorgon då den 20 mars då. Och då är det ju så att det är 11 dagar kvar av avtalet som vi har kvar. Det löper ju ut då den sista mars. Alltså den 1 april. På annandag påsk. Mm. Det här med att vi pratar om imorgon och igår och så vidare kanske är lite förvirrande, men det är tisdag idag när jag och Mats sitter här så att ni får själva räkna ut när den här filmen har kommit ut. Vilka dagar är vi pratar om sen? Mm. Men det är i alla fall de närmaste dagarna som vi kommer att fortsätta förhandlingarna på onsdag ska vi ha alltså våran sittning. Hur tycker du att det känns? Närmar vi oss en uppgörelse? Nej, det kan jag inte påstå. Det känns inte direkt så just nu i alla fall att vi är någon närmare ett avtal än vad vi var förra veckan. Utan det är snarare så att det är väldigt trevande och det är försiktigt på olika håll och kanter och sånt där. Man väntar och ser vad som ska komma ut ifrån den här OPO-diskussionen antagligen då. Just det, de andra förbunden som då de som tillhör industriavtalet, de har ju att vänta på de opartiska ordförandenas OPOS nästa hemställan som då antagligen blir den sista de får och som då blir, ja det blir den, det törs vi inte gissa, men förhoppningsvis så blir det ett ur facklig synvinkel förbättrat förslag då. Men där kan det här tänkas komma egentligen? Ja, vi har undersökt under dagen då, alltså idag på tisdagen då, hur det ser ut. Men det är ingen som kan ge något besked när det här kommer utan man tror att det kan komma på torsdagen. Eller slutet på veckan säger man då, i sån här hemställan då. Men de vet, osuret är bäst att säga, det kanske inte blir någonting överhuvudtaget alls. Så då kommer det inte heller hända någonting för oss antagligen under de här dagarna som kommer heller va. Så att en grov gissning är väl att vi inte har ett avtal före helgen i alla fall. Det är ett ganska bra tips. Det ger vi inte så mycket pengar på oddset. Men... Mm. Ni kanske undrar varför vi pratar så mycket om den här hemställan från OPO när det ändå inte gäller oss. Det är inte vi som kommer att få någon hemställan, inget bud från dem. Va? Men det kan du reda ut varför vi är så nyfikna på det. Jo, därför att det hänger ihop då med någonting som de kallar för märket. Att man ska sätta ett märke på svensk arbetsmarknad. Och det är främst ett
förbund eller ett avtal inom konkurrensutsatt sektor då, en exportindustri. Det skulle mycket väl kunna vara Pappers Industriarbetarförbundet som gör det med industriarbetsgivarna, eftersom vi är ett av de mest exporterande näringarna så att säga, i vårt land. Va? Vi bidrar mest till svenskt handelsutbyte och sådana saker från vår bransch. Va? Så det är ingen, vi är i högsta grad en exportsektor. Men eftersom inte vi deltar då i industriavtalets hängn och staket så att säga, utan vi står ju utanför detta, då har de bestämt sig att de tänker inte använda oss att sätta ett märke på svenska arbetsmarknaden. Och antagligen finns det väl en rädsla då att det här märket då skulle bli för högt om man skulle låta Pappersindustriarbetarförbundet vara med och hålla i den taktpinnen då. Ja, det är svårt att säga naturligtvis vilken nivå det skulle bli, men det är som du säger, alltså de är nog noga med att det blir en uppgörelse på något av de andra förbundens område först. Va? Och det är väl därför det är lite trevande i förhållande till oss. Vi har gett dem ett antal förslag i olika frågor hur man skulle kunna genomföra en utökning av arbetstidskontot med inriktning på pension. Och det har de väl tagit emot och ja, de verkar väl intresserade av att fortsätta prata om det, men lite ängsliga över att behöva ta ställning till det just nu. Så det beror på att de avvaktar då händelseutvecklingen på andra områden. Och när den har klarnat så kommer vi förmodligen närmare till ett avslut även på vårt område i de här frågorna. Det är i alla fall vad jag tror. Precis. Så ser det ut. Och så ser det ut också för andra förbund som finns inom LO samordning som också är avtalslösa för tillfället just nu då. Ja, just det. Det pågår ju en del inom byggnadsindustrin, en hel del olika saker. Konflikt, kan du berätta lite grann om läget i den? Ja, det var ju så att man hade för avsikt att gå igång med konflikten idag då, i natt som var då. Det är Byggnadsarbetarförbundet vi pratar om. Precis, med sin motpart byggnadsindustrin. Och där var, fanns det ett antal fabriker som oss var berörda då, av det här konfliktvarslet. Eftersom det finns firmor inne på de här fabrikerna då, som lyder under byggnadsavtal ihop med byggnadsindustrin. Men nu beslutade då de här medlarna som man har via medlingsinstitut att utnyttja den lagliga rätt som de har då, att kunna skjuta en konflikt. Vilket är mycket ovanligt, det har aldrig hänt någonsin tidigare att man har gjort det på svenska arbetsmarknaden, skjutit på konflikten från medlingsinstitutets sida. Hur länge har man skjutit på konflikten? Ja, i hela 14 dagar har man skjutit på konflikten till den 2 april. Ja, så att då är vi inne i april månad och då kanske man är i mål med övriga avtalsförhandlingar på till exempel industrins område. Kan det ha varit det som har varit baktanken, tror jag. Ja, mycket tyder på att det är så, att det är det som är tanken, att man ska låta industrins avtal då gå i mål själv då, så att säga, i lugn och ro då, utan att det ligger ett konfliktvarsel vid sidan om då, spöka till tillvaron då för de här förbunden. Då. Ja, eller så är det inte så, utan det kanske är så att konflikten i sig var allvarlig nog för att man skulle behöva skjuta upp den och försöka få en lösning på problemet. Det är ju inte primärt vårat bord så att säga, utan det här får ju Byggnadsarbetarförbundet och deras arbetsgivarmotpart tillsammans med medlarna försöka få rätsida på. Men det kan alltså hända att det blir konflikten då fortfarande? Ja, det kan det göra. Det är för att det ligger ytterligare ett varsel gentemot vår sektor också. Det är Elektrikerförbundet som tidigare lade ett varsel i början på februari i samband med att man växlade avtalsyrkanden. Det handlar helt enkelt om att deras arbetsgivarorganisation sagt upp då deras inkasseringsavtal, som det heter. Alltså det avtal som gör att man kan ta in fackföreningsavgift via löneavdrag. Det är alltså deras arbetsgivare sagt upp. Och då har Elektrikerförbundet varslar om konflikt och arbetsnedläggelse på ett antal olika firmer som också verkar brett inom vår bransch på massa pappersbruken runt om i Sverige. Vilket kanske får effekter då ganska omgående. Mm. Och det här kommer naturligtvis pappersavdelningar att få instruktioner om hur de ska uppträda i när det blir aktuellt och det här datumet närmar sig. Så det kan alltså bli två konflikter. Dels kan det vara
Byggnadsarbetarförbundets konflikter som efter de här 14 dagarnas fördröjning träder i kraft. Och så kan det bli elektrikerförbundet. Ja. Och naturligtvis i värsta fall ytterligare då, om det är så att avtalsförhandlingarna på andra områden inte slutar i enighet utan att man kvarstår med olika uppfattningar. Och då kan det hända att något fack eller för all del någon arbetsgivarorganisation väljer att varsla om stridsåtgärder. Men vi har det ganska lugnt än så länge vi pratar under kontrollerade och sansade former med varandra. Så att vi har fortfarande hoppet kvar om att vi på pappersområdet ska kunna göra upp. Men då krävs det då att det bjuds till lite grann från arbetsgivarsidan. Och vi hoppas att den tid vi har kvar här av förhandlingarna då kommer innebära att de gör det. Och att vi slutligen når varandra i ett nytt avtal.